Detta är namnen på Israels söner. De kom till Egypten tillsammans med Jakob, var och en med sin familj. Ruben, Simon, Levi och Juda. Isaskar, Sebulon och Benjamin. Dan och Naftali. Gad och Asher. De som härstammade från Jakob var sammanlagt 70 personer. Josef var redan i Egypten. Så dog Josef och hans bröder och alla deras samtida. Men israeliterna var fruktsamma och förökade sig. De växte till och blev så talrika att hela landet uppfylldes av dem. Då fick Egypten en ny kung, en som ingenting visste om Josef. Han sa till sitt folk. Israeliterna har blivit för många och för starka för oss. Nu måste vi handla klokt, annars blir de ännu flera. Och blir det krig kan de förena sig med våra fiender och kämpa mot oss och sedan ge sig av härifrån. Därför satte man fogdar över dem för att kuva dem med hårt arbete. Och de byggde städerna Pitom och Ramses. En man av Levis släkt gifte sig med Levis dotter. Och hon blev havande och födde en son. Hon såg vilken fin pojke det var och höll honom gömd i tre månader. Sedan kunde hon inte gömma honom längre utan tog en korg av papyrusgräs och tätade den med bäck och tjära, la barnet i den och satte ut den i vassen vid Nilstranden. Pojkens syster ställde sig ett stycke därifrån för att se hur det skulle gå med honom. Då kom fara och dotter ner till floden för att bada och hennes hovdamer gick fram och tillbaka ut med stranden. Hon fick syn på korgen i vassen och skickade en slavinna att hämta den. När hon öppnade den såg hon att där låg en pojke och grät. Hon tyckte synd om honom och sa, Det är nog ett av de hebreiska barnen. Då sa pojkens syster till faraos dotter. Ska jag skaffa en hebreisk kvinna som kan amma barnet åt dig? Ja, gör det, svarade faraos dotter. Då gick flickan och hämtade pojkens mor. Och faraos dotter sa till henne. Ta med dig det här barnet och amma det åt mig. Jag ska betala dig för det. Kvinnan tog då pojken och ammade honom. När pojken blev större förde hon honom till faraos dotter som adopterade honom och gav honom namnet Mose. Jag har ju dragit upp honom ur vattnet, sa hon. När Mose hade blivit vuxen gick han en dag ut till sina landsmän och såg deras tunga arbete. Då fick han se hur en hebreisk man, en av hans egna, en gång när Mose vaktade fåren åt sin svärfar Jetro, prästen i Midjan, drevan han dem till andra sidan öknen och kom till Guds berg, Horeb. Där visade sig Herrens ängel för honom i en eldslåga som slog upp ur en törnbuske. När Mose såg att busken stod i låga utan att brinna upp tänkte han. Vilken märklig syn. Jag måste gå dit och se varför busken inte brinner upp. Då Herren såg att han gick för att se efter ropade Gud till honom ur törnbusken. Mose, Mose! Han svarade Ja, här är jag. Herren sa, kom inte närmare. Ta av dig dina skor, du står på helig mark. Och han fortsatte, jag är din faders Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud och Jakobs Gud. Då skylde Moses sitt ansikte. Han vågade inte se på Gud. Herren sa, jag har sett hur mitt folk plågas i Egypten. Jag har hört deras klagorop över sina slavdrivare. Ja, jag vet att de får lida. Därför har jag stigit ner för att befria dem från Egypterna och föra dem från Egypten till ett land som är rikt och vidsträckt och som flödar av mjölk och honung. Det är land där det nu bor kananer, hetiter, amorer, periser, hivéer och jevuser. Nu har israeliternas klagor nått mig och jag har själv sett hur Egypterna plågar och förtrycker dem. Så gå nu, jag sänder dig till farao och du ska föra mitt folk, israeliterna, ut ur Egypten. Mose invände, hur skulle en sådan som jag kunna gå till farao och föra israeliterna ut ur Egypten? Gud svarade. Mose sa, men om de inte tror mig och inte lyssnar på mig utan säger att Herren inte har uppenbarat sig för mig. Herren sa, vad har du i handen? En stav, svarade Mose. Kasta den på marken, sa Herren. Mose kastade den på marken och den förvandlades till en orm. Mose ryggade tillbaka för den. Men Herren sa, Räck ut handen och grip den i skärten." Och när Mose tog den förvandlades den åter till en stav i hans hand. Så ska de bli övertygade om att Herren, deras fäders Gud, Abrahams Gud, Isaks Gud och Jakobs Gud har uppenbarat sig för dig. Och Herren fortsatte, Stick handen innanför manteln Mose stack in handen i manteln och när han drog ut den var handen vit som snö av spetälska. Herren sa, stick tillbaka handen innanför manteln. Mose stack in handen igen och när han drog ut den var handen åter som förut. Om de inte tror dig och inte blir övertygade av det första tecknet så kommer de att tro på det andra. Men om de inte blir övertygade ens av dessa två tecken och inte vill lyssna på dig så ska du ta vatten ur Nilen och hälla det på marken och då ska vattnet från floden förvandlas till blod. Moses sa Förlåt din tjänare, Herre, men jag har inte ordet i min makt. Det har jag aldrig haft, inte heller sedan du talat till mig. Orden kommer trögt och tveksamt. Herren svarade Vem har gett människan hennes mun? Vem är det som gör henne stum eller döv, seende eller blind? Är det inte jag, Herren? Gå nu, jag ska själv vara med dig när du talar och lära dig vad du ska säga. Men Mose vädjade, Herre, jag ber dig, sänd bud med någon annan, vem du vill. Då blev Herren vred på honom och sa. Du har ju din bror Aron, Leviten, han kan tala, det vet jag. Han är redan på Därefter gick Mose och Aron till Farao och sa. Så säger Herren, Israels Gud, Släpp mitt folk så att de kan fira högtid i öknen till min ära. Farao svarade Vem är Herren? Skulle jag släppa Israel därför att han befaller det? Jag känner inte Herren och Israel tänker jag inte släppa. De svarade Hebreernas Gud har visat sig för oss. Låt oss få gå tre dagsmarscher ut i öknen och offra åt Herren, vår Gud. Annars kommer han över oss med pest eller svärd. Men kungen av Egypten sa till dem Mose och Aaron. Varför vill ni hålla folket borta från arbetet? Tillbaka till era dagsverken. Och han fortsatte. De är redan fler än landets egen befolkning och ni vill att de ska slippa arbeta. Samma dag gav farao order till fogdarna och förmännen att inte längre dela ut halm till israeliterna när de skulle slå tegel. De får själva skaffa halm, sa han. Men ni ska kräva samma mängd tegel av dem som förut utan någon minskning de är lata, det är därför som de väsnas om att gå och offra till sin gud. Man måste hålla dem i hårt arbete så att de är sysselsatta och inte får tid till några dumheter. Fogdarna och förmännen gick ut till folket och sa. Farao har bestämt att ni inte längre ska få någon halm. Halmen, Herren svarade Mose. Nu ska du få se vad jag ska göra med Farao. Han ska tvingas att släppa dem, tvingas att driva ut dem ur sitt land. Gud talade till Mose och sa, Jag är Herren. Jag visade mig för Abraham, Isak och Jakob som Gud den väldige. Men jag gav mig inte till känna för dem under mitt namn Herren. Jag upprättade också ett förbund med dem och lovade att ge dem Kanan, det land där de bodde som främlingar. Nu har jag hört israeliternas jämmer över att egyptierna har gjort dem till slavar och jag har tänkt på mitt förbund. Säg därför till israeliterna jag är Herren och jag ska föra er bort från tvångsarbetet hos egypterna, och rädda er ur slaveriet hos dem. Jag ska lyfta min arm till väldiga straffdomar för att befria er. Jag ska göra er till mitt folk och jag ska vara er Gud. Och ni ska inse att jag är Herren, er Gud, som för er bort från tvångsarbetet hos egypterna. Jag ska leda er till det land som jag svor att ge åt Abraham, Isak och Jakob. Jag ska ge det åt er till arv och egendom. Jag är Herren. Allt detta framförde Mose till israeliterna, men tyngda av sitt hårda arbete orkade de inte lyssna. Herren talade till Mose. Gå till farao, kungen av Egypten, och säg att han ska låta israeliterna lämna landet. Men Mose vädde till Herren. När inte israeliterna lyssnar till mig, varför skulle då farao lyssna? Och jag har ju svårt för att tala. Så talade Herren till Mose och Aaron, och han sände dem till Israeliterna och till Farao, kungen av Egypten, med uppdrag att föra Israeliterna ut ur Egypten. Dessa var överhuvuden var och en för sin. Herren svarade, Nu gör jag dig till en gud för Farao och din bror Aron ska bli din profet. Du ska säga honom allt vad jag befaller dig och din bror Aaron ska säga det till Farao och då ska Farao låta Israeliterna lämna hans land. Jag ska göra och hård och omedgörlig så att han inte lyssnar på er hur många tecken och under jag än gör i Egypten. Jag ska bära hand på Egypten och föra mina herrar, mitt folk, Israeliterna, ut ur Egypten under väldiga straffdomar. När jag lyfter min hand mot Egypten och för Israel ut därifrån, då ska Egypten inse att jag är Herren. Mose och Aron gjorde så, de gjorde som Herren hade befallt. Mose var åttio år gammal och Aron var åttiotre år när de talade med farao. Herren sa till Mose och Aaron, om farao begär något tecken av er ska du säga till Aron att ta sin stav och kasta den framför farao. Då ska den förvandlas till en väldig orm. Mose och Aron gick till farao och gjorde som Herren hade befallt. Aron kastade sin stav framför farao och hans hovmän och den förvandlades till en orm. Då kallade farao i sin tur på visa män och trollkarlar och med sin svart konst gjorde dessa egyptiska siarpräster samma sak. Var och en kastade sin stav och stavarna blev till ormar. Men deras stavar uppslukades av Arons stav. Ändå var farao obeveklig och vägrade att lyssna till Mose. Sa han till Mose, Gå till farao och säg, så säger Herren, släpp mitt folk så att de kan frambära offer åt mig. Om du vägrar att släppa folket ska jag låta hela ditt land hemsökas av grodor. Floden ska vimla av grodor. De ska komma upp på land och in i ditt hus och i ditt sovrum och i din säng och i husen och hos dina hovmän och ditt folk och i dina bakgångar och baktråg. Grodorna ska kräla på dig själv och på ditt folk och på alla dina hovmän. Och Herren sa till Mose Säg till Aron att sträcka ut sin hand och sin stav över floder och kanaler och dammar, så att hela Egypten fylls av grodor. Aron sträckte ut sin hand över vattnen i Egypten och det kom upp grodor som översvämmade landet. Men siarprästerna åstadkom samma sak genom sin svartkonst och lät det komma grodor över hela Egypten. Farao kallade till sig Mose och Aron och sa, Be till Herren att han befriar mig och mitt folk från grodorna. Då ska jag släppa folket så att de kan offra till Herren. Mose svarade, Det står i din makt att bestämma en tid då jag ska be för dig och dina hovmän och ditt folk så att grodorna drivs bort från dig och dina hus och bara blir kvar i Nilen. Imorgon, sa farao. Mose svarade, Det ska bli som du vill för att du ska inse att ingen är som Herren, vår Gud. Grodorna skall försvinna från dig och dina hus, dina hovmän och ditt folk och bara bli kvar i Nilen. Mose och Aron lämnade farao och Mose anropade Herren om hjälp mot grodplågan som han hade låtit drabba farao. Herren gjorde som Mose bad honom. Grodorna dog och försvann från hus och gårdar och fält. Man samlade dem i stora högar och de fyllde landet med sin stank. Men när farao såg att hemsökelsen var över förhärdade han sig. Han lyssnade inte till Mose och Aron, alldeles som Herren hade sagt. Herren sa till Mose, säg till Aron att sträcka ut sin stav och slå på marken, så ska stoftet förvandlas. Herren sa till Mose, gå till fara och säg, så säger Herren, hebreernas Gud, släpp mitt folk så att de kan frambära offer åt mig. Om du vägrar och fortsätter att hålla dem kvar, ska Herren låta en svår pest drabba din boskap på fälten, hästar, åsnor, kameler, kor och får. Men Herren ska göra skillnad på Israels boskap och Egyptens. Inget av Israeliternas djur ska dö. Herren har fastställt tiden och sagt att han imorgon ska låta detta ske i landet. Nästa dag gjorde Herren som han hade sagt. All boskap dog för Egypterna men av Israeliternas boskap dog inte ett enda djur. När farao hörde efter fick han veta att inte ett enda av israeliternas djur hade dött. Men farao var omedgörlig och släppte inte folket. Herren sa till Mose och Aaron, Ni ska ta händerna fulla med sot från en smältung och Mose ska kasta upp det i luften mitt framför farao. Sotet ska falla som damm över hela Egypten och variga bölder ska slå upp på människor och boskap i hela landet. Då tog de sot från smältugnen och gick till farao och Mose kastade upp sotet i luften och variga bölder slog upp på människor och boskap. Siarprästerna kunde inte stiga fram inför Mose eftersom de hade drabbats av bölder liksom alla andra egypter. Men Herren gjorde farao hård och obeveklig. Han lyssnade inte till Mose och Aaron alldeles som Herren hade sagt till Mose. Herren sa till Mose Gå imorgon bitti till fara och säg. Så säger Herren, hebreernas Gud. Släpp mitt folk så att de kan frambära offer åt mig. Denna gång ska jag låta mina plågor drabba dig själv och dina hovmän och ditt folk och då ska du inse att ingen på jorden är som jag. Jag kunde redan nu ha lyft min hand och slagit dig och ditt folk med pest och du hade blivit utplånad från jorden. Men jag har skonat dig för att visa dig min makt och för att mitt namn ska bli känt över hela Herren sa till Mose Gå till farao, jag har själv förhärdat honom och hans män för att jag skulle kunna göra dessa tecken mitt ibland dem. Och för att du ska kunna berätta för dina barn och barnbarn hur jag får fram med egyptierna och hur jag gjorde mina tecken bland dem, så ska ni inse att jag är Herren. Mose och Aron gick till farao och sa: Så säger Herren, hebreernas gud hur länge ska du vägra att böja dig för mig? Släpp mitt folk så att de kan frambära offer åt mig. Om du vägrar att släppa mitt folk ska jag imorgon sända gräshoppor över ditt land. De ska täcka marken så att man inte kan se den. De ska äta upp det allra sista av det som är kvar efter haglet. De ska gnaga rent varenda träd som växer på era marker. Husen ska fyllas av dem, dina egna hus och dina homens och alla andra egypters hus. Något sådant har varken dina fäder eller dina förfäder skådat från den dag de blev bofasta till denna dag. Så vände han sig om och lämnade farao. Faraos hovmän sa till honom, Hur länge ska den mannen få dra olycka över oss? Släpp iväg dem så att de kan offra åt Herren, sin Gud. Har du ännu inte förstått att Egypten går mot sin undergång? Då fördes Mose och Aron åter in till farao. Han sa till dem, Gå och framber offer åt Herren, er Gud. Men vilka är det som ska gå? Vi går både unga och gamla, svarade Mose. Vi går med våra söner och våra döttrar, med våra får och våra kor, eftersom vi ska fira en högtid till Herrens ära. Farao sa, Ja, nog skulle Herren vara er nådig om jag lät er gå med kvinnor och barn. Där ser man att ni har onda avsikter. Nej, ni män får ge er iväg ensamma för att frambära offer åt Herren. Det är ju det ni har bett om. Och så jagade man bort dem från faraos hov. Då sa Herren till Mose, sträck ut handen över Egypten så att det kommer gräshoppor över landet. Herren sa till Mose, ännu en plåga ska jag låta drabba farao och Egypten och sedan ska han släppa er härifrån. Jag inte bara släppa er utan jaga bort er allesammans. Säg nu till folket att alla, både män och kvinnor, ska be sina grannar om föremål av silver och guld. Och Herren gjorde Egypterna välvilligt stämda mot hans folk och Mose betraktades som en stor man i Egypten, både av faraos hovmän och av folket. Mose sa till farao, så säger Herren, vid midnatt ska jag gå fram genom Egypten och allt förstfött i Egypten ska dö den förstfödde sonen till farao på tronen, lika väl som den förstfödde sonen till slavinnan vid handkvarnen, och även allt förstfött. Herren sa till Mose och Aron i Egypten. Denna månad skall inleda raden av månader. Den skall för er vara årets första månad. Säg till Israels menighet att varje familjefar, den tionde i denna månad, ska ta ett lamm eller en killing, ett djur för varje hushåll, men om hushållet är för litet för ett helt djur ska husfadern och hans närmaste grannar tillsammans ta ett djur, allt efter antalet personer. Ni ska göra beräkningen med hänsyn till vad var och en äter. Djuret ska vara felfritt, årsgammalt och av hankön och tas från fåren eller från getterna. Ni ska spara det till den fjortonde dagen i denna månad. Då skall hela Israels församlade medighet slakta det mellan skymning och mörker. Man ska ta av blodet och stryka på båda dörrposterna och på tvärbjälken i de hus där man äter det. Köttet ska ätas samma natt. Det ska vara stekt över eld och det ska ätas med osyrat bröd och bäska örter. Ni får inte äta något av köttet rått eller kokat i vatten utan det ska vara stekt över eld med huvud, fötter och innanmäte. Ingenting får lämnas kvar till morgonen. Om något då är kvar ska ni bränna upp det. Vid måltiden ska ni ha kläderna uppfästa, skor på fötterna och stav i handen. Ät i hast. Detta är Herrens påsk. Den natten ska jag gå fram genom Egypten och döda allt förstfött i landet, både människor och boskap. Och alla Egyptens gudar ska drabbas av min dom. Jag är Herren. Men blodet ska vara ett tecken på husen där ni bor. När jag ser blodet ska jag gå förbi och det förödande slaget ska inte träffa er när jag slår Egypten. Den dagen ska vara en minnesdag för er, ni ska fira den som en Herrens högtid. I släkte efter släkte ska det vara en oföränderlig ordning att ni firar den. I sju dagar ska ni äta osyrat bröd. Redan den första dagen ska ni skaffa bort all surdeg ur era hus Ty var och en som äter något syrat bröd från den första till den sjunde dagen ska utstötas ur Israel. Den första dagen ska ni hålla en helig sammankomst liksom också den sjunde dagen. Inget arbete får utföras under de dagarna utom det som är nödvändigt för att alla ska få äta. Endast detta får göras. Ni ska fira det osyrade brödets högtid därför att det var just den dagen som jag förde era härar ut ur Egypten. I släkte efter släkte ska det vara en oföränderlig ordning att ni firar denna dag. Från kvällen den fjortonde dagen i första månaden till kvällen den tjugoförsta dagen ska ni äta osyrat bröd. Under sju dagar får ingen surdeg finnas i era hus, ty var och en som äter syrat bröd skall utstötas ur Israels menighet vare sig han är invandrare eller infödd. Syrat bröd skall ni inte äta. Var ni än bor skall ni äta osyrat bröd. Mose kallade samman alla de äldste i Israel och sa, Gå och hämta var sitt lamm åt era familjer och slakta det som påskoffer. Ta sedan en knippa isop och doppa den i skålen. Herren talade till Mose allt förstfött bland israeliterna, det första som kommer ur moderlivet, bland både människor och boskap, det ska du helga åt mig, det tillhör mig. Mose sa till folket, kom ihåg denna dag, dagen då ni drog ut ur Egypten, ut ur slavlägret, ty med sin starka hand förde Herren er ut därifrån. Ingenting syrat får ätas då. Idag drar ni ut i månaden Aviv, och när Herren har fört dig till kananernas, Hetiternas, Amonernas, Hivernas och givusernas land, det som han med ed har lovat dina fäder att ge dig, ett land som flödar av mjölk och honung, då ska du i denna månad fira högtid på detta sätt. I sju dagar ska du äta osyrat bröd, och den sjunde dagen ska det hållas en fest till Herrens ära. Alla de sju dagarna ska du äta osyrat bröd, Ingenting syrat får finnas hos dig och ingen surdeg någonstans i ditt land. Den dagen ska du säga till din son. Detta sker till minne av det som Herren gjorde för mig då jag drog ut ur Egypten. Som ett märke på handen och ett tecken på pannan ska detta påminna dig om att Herren förde dig ut ur Egypten med sin starka hand, så att hans lag alltid är på dina läppar. Du ska följa denna stadga år efter år vid den bestämda tiden. När Herren har fört dig in i kananernas land så som han med ed har lovat dig och dina fäder och gett det åt dig, då ska du till Herren. Herren talade till Mose. Säg åt israeliterna att vända om och slå läger utanför Pihasirott mellan Migdol och havet. Mitt emot Balsefon ska ni slå läger vid havet. Farao kommer att tro att israeliterna har gått vilse och inte kan ta sig genom öknen. Jag ska förhärda honom så att han sätter efter dem. Då ska jag visa min makt genom att krossa farao och hela hans här och egyptierna ska inse att jag är herren. Israeliterna gjorde som herren hade sagt. När kungen av Egypten fick veta att folket hade flytt kom han och hans hovmän på andra tankar. Vad är det vi har gjort? sa de. Varför släppte vi från oss våra israelitiska slavar? Farao lät spänna för sin vagn och tog med sig sina män. Han tog de 600 bästa stridsvagnarna och alla andra stridsvagnar i Egypten under befäl av höga officerare. Herren förhärdade farao, kungen av Egypten så att han satte efter Israeliterna som dristigt hade tågat ut. Egypterna förföljde dem och hann upp dem när de hade slagit läger vid havet. Alla faraos hästar, vagnar och vagnskämpar och hela hans här vid Pihashirott mitt emot Baal Sefon. Då farao närmade sig upptäckte israeliterna att egyptierna var på marsch mot dem. De blev förfärade och ropade till Herren. Och de sa till Mose. Fanns det inga gravar i Egypten så att du måste ta oss hit för att dö i öknen? Varför har du gjort så mot oss? Varför förde du oss ut ur Egypten? Bad vi inte redan där att du skulle låta oss vara i fred och låta oss tjäna Egypterna? Hellre träla för egyptierna än att dö i öknen. Mose svarade. Var inte rädda, stanna här. Idag ska ni bli vittnen till den seger som Herren vinner åt er. Ty så som ni ser i idag ska ni aldrig någonsin se dem mer. Herren ska strida för er och ni ska vara tysta. Herren sa till Mose. Då sjöng Mose och israeliterna denna lovsång till Herren. Jag sjunger till Herrens ära. Stor är hans höghet och makt. Häst och vagnskämpe vräkta han i havet. Herren är min kraft och mitt värn. Han blev min räddning, han är min Gud. Honom vill jag prisa, min faders Gud. Honom vill jag lovsjunga. Herren är en kämpe, Herren är hans namn. Faraos vagnar, hela hans här, kastades i havet. Hans tappraste män drängtes i Sävhavet. Vattnet slog samman över dem, de sjönk i djupet som stenar. Din högra hand, Herre, härlig i makt, din högra hand, Herre, krossade fienden. I din makt och din härlighet gjorde du motståndarna till intet. Din lågande vrede bröt fram och förtärde dem alla som halm. Du frustade och vattnet tornade upp sig. Vågorna stod som en mur, strömmarna stenade mitt i havet. Fienden sa, jag ska förfölja dem, hinna ikapp dem, fördela bytet, stilla min lyssnad, jag ska dra mitt svärd och beröva dem allt. Du blåste på dem och havet höllde dem, de sjönk som bly i väldiga vatten. Vem är som du bland gudarna, Herre? Vem är som du, majestätisk och helig, värdig fruktan och lovsång, mäktig att göra under? Du sträckte ut din hand och jorden slukade dem. Du ledde med trofast kärlek det folk som du friköpt, förde det med makt till din heliga boning. Folket hörde det och darrade. Ångest grep filisterna. Edoms furstar fylldes av skräck. De Israels menighet bröt upp från Elim och kom till sin öknen mellan Elim och Sinai på femtonde dagen i andra månaden sedan de hade lämnat Egypten. Hela menigheten knotade mot Mose och Aron i öknen och sa, Om vi ändå hade fått dö för Herrens hand i Egypten där vi satt vid köttgrytorna och där brödet räckte till för oss. Ni har fört oss hit ut i öknen för att alla vi som är samlade här ska svälta ihjäl. Då sa Herren till Mose, Jag ska låta det regna mat till er från himlen, så att folket varje dag kan gå ut och samla så mycket de behöver. Då kan jag sätta dem på prov och se om de rättar sig efter mina anvisningar eller inte. När de tillreder vad de hämtar hem på sjätte dagen kommer det att vara dubbelt så mycket som det de samlar in de andra dagarna. Mose och Aron sa då till israeliterna, I kväll ska ni förstå att det är Herren som har fört er ut ur Egypten och imorgon ska ni få se Herrens härlighet. Han hör ert knot mot honom, för det är inte mot oss som ni knotar, vi är ju ingenting. Och Mose fortsatte, I kväll ger Herren er kött att äta och imorgon så mycket bröd ni behöver. Herren hör nu hur ni knotar mot honom, vi är ingenting, det är inte mot oss ni knotar, utan mot Herren. Sedan sa Mose till Aron, se till Israels medighet att träda fram inför Herren eftersom han har hört deras knot. När Aron talade till Israels medighet vände de sig mot öknen och då visade sig Herrens härlighet i molnen. Herren talade till Mose, jag har hört israeliternas knot. Säg till dem, mellan skymning och mörker ska ni få kött att äta och i morgon bitti ska ni få så mycket bröd ni behöver. Då ska ni inse att jag är Herren, er Gud. Den kvällen kom det vaktlar i en sådan mängd att det täckte hela lägret och på morgonen låg det dag runt omkring lägret. När daggen hade torkat låg det ute i öknen något tunt och frasigt, tunt som rimfrost på marken. Och när israeliterna såg det frågade de varandra. Vad är det här? Eftersom de inte visste vad det var. Mose sa hela Israels menighet bröt upp från öknen och drog från lägerplats till lägerplats enligt de befallningar Herren gav. De slog läger i Refidim och där fanns inget vatten att dricka för folket. Då anklagade de Mose och krävde att han skulle skaffa dem vatten. Varför anklagar ni mig? frågade Mose. Varför sätter ni Herren på prov? Men eftersom de var törstiga knotade de mot Mose och sa, Varför har du fört oss ut ur Egypten? Vill du att vi själva och våra barn och vår boskap ska dö av törst? Då ropade Mose till Herren, Vad ska jag göra med detta folk? Snart stenar de mig. Och Herren sa till honom, Gå framför folket med några av de äldste i Israel och ta med dig den stad som du hade då du slog på Nilen. Jag kommer att stå framför dig på klippan vid Horeb och du ska slå på klippan och då kommer det vatten ur den så att folket får dricka. Mose gjorde så inför de äldste i Israel. Platsen fick namnet Massa och Meriva, eftersom israeliterna hade Getro prästen i Midjan, som var Moses svärfar, fick höra allt som Gud hade gjort för Mose och för sitt folk Israel, att Herren hade fört Israel ut ur Egypten. Då tog Jetro med sig Moses hustru Sipora, som hade sänts hem, och hennes två söner. Den ena hade fått namnet Gersom, ty, sa Mose, jag är en främling i detta land. Den andra hade han gett namnet Eliezer, ty, sa han, min faders Gud kom mig till hjälp och räddade mig undan fara och svärd. Så kom Jettro till Mose med hans söner och hans hustru, där han hade slagit läger i öknen vid Guds Mose fick bud om att hans svärfar var på väg med hans hustru och de båda sönerna. Då gick Mose ut och mötte honom föll ner för honom och kysste honom. När de hade hälsat varandra gick de in i tältet. Mose berättade för sin svärfar om allt som Herren hade gjort mot farao och mot Egypten för Israels skull, om alla svårigheter som hade mött dem på vägen och hur Herren hade räddat dem. Och Getro glädde sig över allt gott som Herren hade gjort mot Israel och han hade räddat dem undan Egypterna. Han sa... Lovad var det Herren som har räddat er ur Egypternas och faraos våld. Herren som har räddat folket undan Egypternas förtryck. Nu vet jag att Herren är större än alla andra gudar, ty därför att de handlade övermodigt mot dem. Och Jetro, Moses svärfar, förde fram brännoffer och slaktoffer åt Gud. Och Aaron och alla Israels äldste kom och deltog med honom i måltiden inför Gud. Vid tredje nymånen efter det att Israeliterna hade lämnat Egypten, just på den dagen, kom de till Sina i öknen. De bröt upp från Refidim och när de hade kommit till Sina i öknen slog de läger där. Israel slog läger framför berget. Mose gick upp till Gud och Herren talade till honom från berget. Så ska du säga till Jakobs släkt och förkunna för Israels folk. Ni har sett vad jag gjorde med egyptierna och hur jag burit er på örnvingar och fört er hit till mig. Om ni nu lyssnar till mig och håller mitt förbund ska ni vara min dyrbara egendom framför alla andra folk. Till hela jorden är min och ni ska vara ett rika av präster och ett heligt folk som tillhör mig. Detta är vad du ska säga till Israels folk. När Mose kom tillbaka kallade han samman folkets äldste och förelade dem det som Herren hade befalt honom att säga. Folket svarade med en mun, Allt vad Herren har sagt vill vi göra. Och Mose gick tillbaka till Herren med folkets svar. Då sa Herren till Mose, Jag ska komma till dig i ett tätt moln, så att folket kan höra när jag talar med dig. Sedan kommer de alltid att lita på dig. När Mose hade talat om för Herren vad folket hade sagt, sa Herren till honom, Gå till folket och se till att de renar sig idag och imorgon. Låt dem tvätta sina kläder och göra sig beredda för i övermorgon. Ty i övermorgon ska Herren stiga ner på Sinai berget i hela folkets åsyn. Du ska dra en gräns runt omkring berget och varna folket för att gå upp på berget eller komma för nära dess fot. Den som rör vid berget, detta är vad Gud sa. Jag är Herren, din Gud, som förde dig ut ur Egypten, ut ur slavläget. Du ska inte ha andra gudar vid sidan av mig. Du ska inte göra någon bildstod eller avbild av någonting uppe i himlen eller nere på jorden eller i vattnet under jorden. Du ska inte tillbe dem eller tjäna dem, till jag är Herren, din Gud. En svartsjuk Gud som låter straffet för fädernas skuld drabba barnen intill tredje och fjärde led när man försmår mig, men visar godhet mot tusenden när man älskar mig och håller mina bud. Du ska inte missbruka Herrens, din Guds, namn till Herren kommer inte att lämna den ostraffad som missbrukar hans namn. Tänk på att hålla sabbatsdagen helig. Sex dagar ska du arbeta och sköta alla dina sysslor. Men den sjunde dagen är Herrens, din Guds, sabbat. Då ska du inte utföra något arbete, varken du eller din son eller din dotter, din slav eller din slavinna, din boskap eller invandraren i dina städer. Ty på sex dagar gjorde Herren himlen och jorden och havet och allt vad de rymmer, men på den sjunde dagen vilade han. Därför har Herren välsignat sabbatsdagen och gjort den till en helig dag. Visa aktning för din far och din mor, så att du får leva länge i ditt land som Herren din Gud ger dig. Detta är de bestämmelser du ska förelägga israeliterna. När du köper en hebreisk slav ska han tjäna i sex år men det sjunde året ska han friges utan betalning. Kom han ensam ska han friges ensam. Var han gift ska hans hustru följa honom. Har hans herre gett honom en hustru och har hon fött honom söner och döttrar ska hustrun och barnen tillhöra hennes herre och mannen ensam ska friges. Men om slaven säger, jag håller av min herre, min hustru och mina barn, jag vill inte bli fri. Då ska hans herre föra fram honom inför Gud han ska föras fram till dörren eller dörrposten och hans herre ska genomborra hans öra med en syl och så ska slaven tillhöra honom för alltid. Om någon har sålt sin dotter som slavinna ska hon inte friges på samma sätt som de andra slavarna. Om hennes herre väljer henne för egen räkning men sedan inte vill veta av henne ska han låta henne bli friköpt. Till utlänningar har han inte rätt att sälja henne när han behandlat henne trolöst. Utser han henne åt sin son ska hon få samma rättigheter som en dotter. Tar han sig ännu en hustru får han inte inskränka på den förras rätt till mat, kläder och bostad. Låter han henne inte få dessa tre ting ska hon friges utan ersättning och betalning. Den som slår ihjäl en människa ska straffas med döden. Om det inte var hans mening utan det var Gud som lät det ske kan han fly till den plats som jag ska anvisa dig. Men om någon begår brottet att mörda med avsikt får han gripas även vid mitt altare och skall avrättas. Den som slår sin far eller mor ska straffas med döden. Den som rövar bort en människa ska straffas med döden vare sig han sålt den bortrövade eller denne påträffas hos honom. Den som förbannar sin far eller mor ska straffas med döden. Om två män tvistar och den ene slår den andra med en sten eller om någon skäller en oxe eller ett får och slaktar eller säljer djuret ska han ersätta oxen med fem oxar och fåret med fyra får. Blir en tjuv ertappad vid inbrottet och ihjälslagen är det inte blodskuld, men hade solen gått upp är det blodskuld. Full ersättning ska lämnas. Om tjuven ingenting äger ska han själv säljas som ersättning för det stulna. Om det stulna djuret det må vara oxe eller åsna eller får påträffas levande hos honom, ska han ge dubbel ersättning. Om någon bränner en åker eller en vingård och låter elden sprida sig till en annans åker, ska han ge ersättning med det bästa från sin åker och vingård. Om elden kommer lös och sprider sig till törnbuskar och förstör kärvar eller växande gröda eller ett helt fält, då ska den som vållat branden ge full ersättning. Om någon lämnar pengar eller gods i förvar hos en annan och detta sedan blir stulet ur huset, ska tjuven, om han avslöjas, lämna dubbel ersättning. Avslöjas inte tjuven, ska husets ägare föras fram inför Gud för att försäkra att han inte har tagit en andres egendom. Så snart det är fråga om tillgrepp, det må gälla en oxe, en åsna, ett får, ett klädesplagg eller något annat som har försvunnit, och någon påstår sig känna igen sin egendom skall tvisten mellan de två komma inför Gud. Den som Gud förklarar skyldig skall ersätta den andre dubbelt. Om någon lämnar en åsna, en oxe, ett får eller något annat djur i förvar hos en annan och djuret dör eller skadas eller rövas bort utan att någon ser det skall den som hade hand om djuret svära inför Herren att han inte har tagit den andres egendom och det skall avgöra saken mellan dem du ska inte sprida falska rykten. Gör inte gemensam sak med den skyldige genom att vittna falskt. Du ska inte följa mängden i det som är ont och inte ge efter för den så att du förvränger sanningen när du vittnar i någon sak. Du ska inte vara partisk för den fattige i hans sak. Om du träffar på din fiendes oxe eller åsna som har kommit vilse ska du föra den tillbaka till honom. Och om du ser att din oväns åsna har segnat ner under sin börda, får du inte lämna honom utan hjälp. Du måste hjälpa honom att lasta av djuret. Du ska inte vränga rätten för den fattige. Avhåll dig från falska anklagelser som kan bli döden för den oskyldige, den som har rätt, till jag frikänner inte den skyldige. Du ska inte ta mutor, till mutor gör den inte blind och fördärvar saken för den som har rätt. En invandrare får du inte förtrycka. Ni vet hur det är att vara invandrare. Ni var ju själva invandrare i Egypten. Sex år ska du beså din jord och bärga dess gröda. Men det sjunde året ska du låta marken vila och ligga i träda. Då kan de fattiga i ditt folk få sin föda från den. Det som blir över kan de vilda djuren äta. Så ska du också göra med din vingård och dina olivträd. Sex dagar ska du arbeta men den sjunde dagen ska du upphöra med arbetet så att din också och åsna får vila och slavinnans son och invandraren får hämta krafter. Rätta er noga efter allt jag har sagt er. Andra gudar ska ni inte åkalla. Låt inte deras namn komma över era läppar. Tre gånger om året ska du hålla högtid till min ära. Det osyrade brödets högtid ska du fira. Då ska du äta osyrat bröd i sju dagar, så som jag har befallt dig, till på den bestämda tiden i månaden Aviv, till det var då du drog ut ur Egypten. Ingen skall träda fram inför mig med tomma händer. Du ska också fira skördehör till Mose, sa han sedan. Gå upp till Herren, du själv och Aron, Nadav och Avihu och sjuttio av Israels äldste och fall ner och tillbed på avstånd. Endast Mose får närma sig Herren, de andra får inte närma sig honom. Och folket får inte alls gå upp tillsammans med honom. När Mose kom och underrättade folket om vad Herren hade sagt och om alla hans stadgar svarade alla med en mun. Allt vad Herren har sagt vill vi göra. Sedan skrev Mose ner allt vad Herren hade sagt. Tidigt nästa morgon byggde Mose ett altare nedanför berget och reste tolv stenstoder för Israels tolv stammar. Därefter gav han några unga israeliter i uppdrag att offra brännoffer och slakta tjurar som gemenskapsoffer åt Herren. Mose tog hälften av blodet och hällde i skålar och hälften stänkte han på altaret. Så tog han förbundsakten och läste upp den för folket. De sa... Vi vill göra allt vad Herren har sagt och lyda honom. Mose tog blodet, stänkte det på folket och sa. Herren talade till Mose. Säg till israeliterna att samla in gåvor åt mig. Av var och en som känner sig manad ska ni ta emot gåvor åt mig. Och detta är vad ni ska samla in. Guld, silver och koppar. Violett, purpurrött och karmosinrött garn. Fint lingarn och gethår. Rödfärgade baggskin delfinskin, akacieträ, olja till lampan, kryddor till smörjelseoljan och till den välluktande rökelsen, onyx och andra ädla stenar att sätta på efoden och på bröstväskan. De ska göra en helgedom åt mig så att jag kan bo mitt ibland dem. Denna boning och allt som hör till den ska ni göra helt enligt de förebilder som jag visar dig. Du ska göra en ark av akasieträ, Två och en halv aln lång, en och en halv aln bred och en och en halv aln hög. Du ska belägga den med rent guld både invändigt och utvändigt och omge den med en guldkant. Du ska gjuta fyra ringar av guld och fästa dem vid de fyra fötterna på arken. Två ringar på ena sidan och två på den andra. Du ska göra bärstänger av akacieträ och belägga dem med guld och skjuta in dem i ringarna på arkens sidor så att man kan bära arken med dem. Bärstängerna ska sitta kvar i ringarna på arken och får inte tas bort. I arken ska du lägga förbundstecknet som jag ska ge dig. Du ska göra ett lock av rent guld, två och en halv aln långt och en och en halv aln brett. Du ska också göra två keruber av hamrat guld, en vid varje ände av locket en kirub vid den ena ändan och en vid den andra. Du ska göra cheruberna i ett stycke med locket. Kiruberna ska hålla vingarna lyftade och utbredda så att de skyler locket. De ska vara vända mot varandra med ansiktena ner mot locket. Du ska lägga locket ovan. Boningen ska du göra av tio tältvåder. Av tvinnat fint lingarn och av violett, purpurrött och karmosinrött garn ska du väva dem med keruber i konstvävnad. Varje våd ska vara 28 anar lång och 4 anar bred. Alla vårdarna ska vara lika stora. De ska fogas samman fem och fem. Du ska göra öglor av violett garn i kanten av våden ytterst på det ena hopsatta stycket och på samma sätt i kanten av det yttersta våden på det andra hopsatta stycket. 50 öglor ska du göra på den ena våden och 50 ytterst på våden i det andra stycket så att öglorna svarar mot varandra. Du ska också göra 50 hakar av guld och fästa ihop våderna med hakar så att boningen blir en helhet. Du ska väva våder av gethår till ett tält över boningen. 11 våder ska du väva. Varje våd ska vara 30 anar lång och 4 anar bred. Alla elva våderna ska vara lika stora. Du ska foga samman fem våder för sig och sex våder för sig och vika den sjätte våden dubbel på framsidan av tältet. Du ska göra femtio öglor i kanten av den ena våden, den som är ytterst på den ena hopsatta stycket och femtio öglor i kanten av våden på det andra hopsatta stycket. Och Du ska göra femtio hakar av koppar och häkta dem i öglorna och så fästa ihop tältet till en helhet och den överskjutande delen av tältets våder, den halva våd som blir över, ska hängas ner över baksidan av boningen. Och Den an som tältvåderna är för långa på var sida ska hänga ner på båda sidorna av boningen för att täcka den. Du ska göra ett överdrag av rödfärgade baggskinn till tältet och ovanpå detta ett överdrag av delfinskinn. Brädorna till boningen ska du göra av akacieträ. De ska stå upprätt. Varje bräda ska vara tio anar lång och en och en halv an bred. På varje bräda ska det finnas två tappar i an Du ska bygga ett altare av akasieträ. fem anar långt och fem anar brett. Altaret ska vara fyrkantigt och tre anar högt. I vart och ett av dess fyra hörn ska du göra ett horn som ska vara i ett stycke med altaret. Du ska belägga det med koppar du ska göra kärl för att föra bort askan i, liksom också skovlar och skålar, gafflar och fyrfat. Alla dessa tillbehör ska du göra av koppar. Du ska göra ett galler, ett nät av koppar och i dess hörn ska du sätta fyra bronsringar. Du ska sätta gallret ner till, under altarlisten, så att nätet når upp till halva höjden av altaret. Till altaret ska du göra bärstänger av akacieträ och belägga dem med koppar. Bärstängerna ska skjutas in i ringarna så att de sitter på båda sidor av altaret när man ska bära det. Altaret ska vara ihåligt, byggt av bräder och det ska göras så som du fick se det på berget. Du ska också göra en förgård till boningen. På sydsidan, åt söder, ska det finnas omhängen till förgården av tvinnat fint lingarn hundra anar långa på den sidan med tjugo stolpar och tjugo socklar av brons och med stolparnas krokar och band av silver. Likaså ska det på norra långsidan finnas omhängen hundra anar långa med tjugo... Låt din bror Aaron och hans söner träda fram ur kretsen av israeliter för att bli präster åt mig. Aaron själv och hans söner Nadav och Avihu, Elazar och Itamar. Du ska låta sy en helig direkt. Till ära och prydnad för din bror Aron. Du ska ge anvisningar åt alla som fått konstskickligheten gåva av mig och de ska göra dräkten åt Aron för hans vigning till präst åt mig. Dessa plagg ska de göra bröstväska, efod, kåpa, mönstrad tunika, turban och bälte. De ska sy heliga dräkter åt din bror Aron och hans söner så att de kan vara mina präster till dessa dräkter ska de använda guld, violett, purpurrött och karmosinrött garn och fint lingarn. Efoden ska de göra av guld, av violett, purpurrött och karmosinrött garn och tvinnat fint lingarn i konstvävnad. Den ska ha två axelstycken som är fästa i dess båda kanter och håller ihop den. Och Skärpet som sitter på efoden ska göras på samma sätt och i ett stycke med den av guld, av violett, purpurrött och karmosinrött garn och tvinnat fint lingarn. Du ska ta två onyxstenar och på dem rista in namnen på Israels söner. Sex av namnen på den ena stenen och de sex övriga namnen på den andra stenen i åldersordning. Som en juvelerare graverar ett sigill så skall du rista Israels söners namn på de båda stenarna. De skall infattas i flätverk av guld. Du skall sätta de två stenarna på efodens axelstycken som en påminnelse om Israels söner. Aron skall bära deras namn på sina axlar inför Herren för att han ska minnas dem. Du skall göra flätverk av guld och två kedjor av rent guld tvinnade som snören och de skall du fästa vid flätverken. Du ska göra en bröstväska för domutslag i konstvävnad. Liksom med fåden ska den göras av guld, av violett purpurrött och karmosinrött garn och av tvinnat fint lingarn. Den ska vara fyrkantig och dubbelvikt, en halv aln lång och en halv aln bred. Du ska besätta den med fyra rader stenar. I första raden en karneol, en topas och en smaragd. I andra raden en rubin, en safir och en kalcidon. I tredje raden en hyacint, en agat och en ametist. I fjärde raden en krysolit, en onyx och en jaspis. De ska vara infattade i flätverk av guld. Stenarna ska vara tolv och Detta är vad du ska göra när du viger dem till präster åt mig. Ta en ungtjur och två felfria baggar osyrat bröd, osyrade kakor bakade med olja och osyrade tunnkakor smorda med olja. Gör dem av siktat vetemjöl och lägg dem i en korg och bär fram dem i korgen som offergåva tillsammans med tjuren och de två baggarna. Du ska föra fram Aron och hans söner till tältets ingång och tvätta dem med vatten och du ska ta kläderna och sätta på Aron tunikan, kåpan till efoden, efoden och bröstväskan och binda ihop allt sammans med skärpet. Sätt sedan turbanen på hans huvud och fäst det heliga diademet på den. Tag smörjelseoljan och häll den på hans huvud och smörj honom. Sedan ska du låta hans söner träda fram och du ska klä på dem tunikor och spänna om dem bälten och sätta på dem huvudbonader. Så ska de ha rätten till prästenbetet för alltid. När du prästviger Aaron och hans söner ska du leda fram tjuren framför uppenbarelsetältet och Aaron och hans söner ska lägga sina händer på tjurens huvud. Slakta sedan tjuren inför Herren vid ingången till uppenbarelsetältet. Ta lite av tjurens blod på fingret och stryk på altarhornen. Häll ut resten av blodet vid foten av altaret. Fettet kring inälvorna, stora leverloben och båda njurarna med deras fett ska du bränna på altaret. Men tjurens kött, huden och resten av inälvorna ska du bränna upp utanför lägret. Det är ett syndoffer. Så ska du ta den ena baggen och Aaron och hans söner ska lägga sina händer på dess huvud. Slakta baggen och ta dess blod och stäng det runt om på altaret. Stycka baggen, tvätta inälvor och fötter och lägg detta på köttstyckena och huvudet. Bränn sedan hela baggen på altaret. Detta är ett brännoffer åt Herren, en lukt som gör honom nöjd, ett eldoffer åt Herren. Därefter ska du ta den andra baggen och Aaron och hans söner ska lägga händerna på dess huvud. Du ska slakta baggen och stryka lite av blodet på Aarons högra örsnibb och hans söners högra örsnibb och på högra tummen och högra stortån. Resten av blodet ska du stänka runt om på altaret. Du ska ta av blodet på altaret och av smörjelseoljan och stänka på Aron och hans kläder och på hans söner och deras kläder. Då blir han och hans kläder heliga liksom hans söner och deras kläder. Tag det feta på baggen, fettsvansen, fettet kring inälvorna, stora leverloben och båda njurarna med deras fett och högra låret till detta är prästvigningsbaggen och vidare en rund brödkaka, en kaka bakad med olja och en tunn kaka ur korgen med osyrat bröd som står inför Herren. Allt detta ska du överlämna Du ska bygga ett altare att tända rökelse på. Av akacieträ ska du göra det. Det ska vara fyrkantigt, en aln långt och en aln brett och två alnar högt. Hornen ska vara i ett stycke med altaret. Du ska belägga det med rent guld ovanpå och på sidorna och på hornen och omge det med en guldkant. Du ska göra två ringar av guld och sätta dem nedanför kanten, på två av sidorna, på bägge gavlarna. De ska tjäna som hållare för bärstänger så att man kan bära altaret. Bärstängerna ska du göra av akacieträ och belägga med guld. Altaret ska du ställa framför förhänget som döljer arken med förbundstecknet, framför locket över förbundstecknet, där jag ska uppenbara mig för dig. Aron ska tända välluktande rökelse på det. Varje morgon när han gör i ordning lamporna ska han tända rökelse och likaså när han sätter upp lamporna mellan skymning och mörker. Detta ska vara ett dagligt rökelseoffer inför Herren genom alla släktled. På detta altare ska ni inte offra någon otillåten rökelse eller något brännoffer eller matoffer. Inte heller ska ni hälla ut dryckesoffer på det. En gång om året ska Aron stryka försoningsblodet på altarets horn. Genom alla släktled ska han där en gång om året utföra soningsriten med blodet av soningsoffret. Altaret är högheligt och hör Herren till. Herren talade till Mose. När du mönstrar israeliterna och räknar deras antal ska var och en vid mönstringen betala en lösen för sitt liv åt Herren, så att ingen olycka drabbar dem vid mönstringen. Var och en som upptas bland de mönstrade ska ge en halv sikel efter tempelvikt, tjugo gera per sikel. Denna halva sikel är en offergåva åt Herren. Alla som upptas bland de mönstrade från tjugo års ålder och uppåt ska ge denna offergåva åt Herren. Den rike ska inte ge mer och den fattige inte mindre än en halv sikel när ni ger offergåvan åt Herren som en lösen för ert liv. Du ska ta emot lösesumman av israeliterna och använda pengarna till tjänsten vid uppenbarelsetältet. Så ska israeliterna bli ihågkomna inför Herren genom den lösen. Herren talade till Mose. Jag har utvalt Belsallel, son till Ori, son till Hur, av judastam, och fyllt honom med gudomlig ande, med insikt, förmåga och kunskap och allt slags hantverksskicklighet, så att han kan tänka ut konstfulla arbeten och utföra dem i guld och silver och koppar, slipa stenar för infattning, snida i trä, ja, utföra alla slags arbeten, jag har vid hans sida ställt Oholijav, Ashisa Maxs son, av Dans och åt alla konstskickliga har jag gett förmåga att utföra allt som jag har befallt dig. Uppenbarelsetältet, arken med förbundstecknet och locket ovanpå den och allt som hör till uppenbarelsetältet, bordet med dess tillbehör, lampstället av rent guld med alla dess tillbehör, Rökelsealtaret, Brännofferaltaret med alla dess tillbehör, Karet med dess ställ, ämbetsdräkten, prästen Arons heliga kläder och hans söners prästkläder, smörjelseoljan och den välluktande rökelsen till helgedomen. Allt ska de göra så som jag har befallt dig. När folket såg att det dröjde innan Mose kom ner från berget samlades de kring Aron och sade till honom. Gör oss en Gud som kan gå framför oss vi vet inte vart den där Mose har tagit vägen, han som förde oss ut ur Egypten. Aron svarade dem. Ta guldringarna ur öronen på era hustror, era söner och era döttrar och kom hit med dem. Då tog alla av sig guldringarna som de hade i öronen och lämnade dem till Aron. Han tog emot guldet av dem och knöt in det i en kappa. Sedan gjorde han en gjuten tjurkalv av guldet. Då ropade de. Detta Israel är din gud som har fört dig ut ur Egypten. När Aron såg vad som skedde reste han ett altare framför kalven och lät kungöra. Imorgon firas en högtid till Herrens ära. Tidigt nästa morgon offrade de brännoffer och frambar gemenskapsoffer och folket slog sig ner för att äta och dricka och började sedan förlusta sig. Då talade Herren till Mose. Gå nu ner till ditt folk som du har fört ut ur Egypten har gjort något förfärligt. De har redan lämnat den väg som jag har befallt dem att gå. De har gjort sig en juten tjurkalv. De har tillbett den och offrat till den och sagt Detta Israel är din Gud som har fört dig ut ur Egypten. Och Herren fortsatte. Jag ser att detta är ett styvnackat folk. Lämna mig nu i fred. Min vrede ska drabba dem och jag ska förinta dem. Men av dig ska jag göra ett stort folk. Mose försökte blidka Herren, sin Gud. Herre, låt inte din vrede drabba ditt folk som du har fört ut ur Egypten med stor kraft och mäktig hand. Låt inte egyptierna få säga att det var i ond avsikt du förde ut ditt folk, att det var för att döda oss bland bergen och utplåna oss från jordens yta. Stilla din glödande vrede och avstå från det onda du har i sinnet mot ditt folk. Glöm inte dina tjänare Abraham, Isak och Israel och det löfte du gav dem då du svor vid dig själv att göra deras ättlingar talrika som stjärnorna på himlen och låta deras ättlingar få hela det land du talat om som egendom för all framtid. Då avstod Herren från det onda som han hade hotat att göra mot sitt folk. Mose gick ner från berget och bar med sig de två tavlor han hade fått som ett förbundstecken tavlor med skrift på båda sidorna. Herren talade till Mose. Dra nu bort härifrån, du själv och folket som du har fört ut ur Egypten, upp till det land som jag har lovat Abraham, Isak och Jakob och svurit att ge åt deras ättningar. Jag ska sända en ängel framför dig och jag ska driva bort kananerna, amorerna, hetiterna, periserna, hevererna och evuseerna. Dra upp till landet som flödar av mjölk och honung, men jag vill inte själv gå med er. Ni är ett styvnackat folk och jag kunde förinta er på vägen. När folket hörde dessa stränga ord klädde de sig i sorgdräkt och ingen bar några smycken. Herren sa till Mose, Säg till israeliterna, ni är ett styvnackat folk. Om jag bara ett ögonblick följde er på vägen skulle jag tillintetgöra er. Lägg nu bort era smycken, sedan får jag se vad jag ska göra med er. Då tog israeliterna av sig sina smycken och var utan dem alltifrån berget Horeb. Mose brukade ta tältet och slå upp det utanför lägret ett gott stycke därifrån. Han kallade det uppenbarelsetältet. Var och en som sökte råd hos Herren fick gå ut till uppenbarelsetältet utanför lägret. Varje gång Mose gick ut till tältet reste sig alla och stod var och en vid ingången till sitt tält och såg efter honom tills han hade gått in i tältet. Och när Mose hade gått in sänkte molnpelaren sig och blev stående framför ingången. Och Herren talade med Mose. Då folket såg molnpelaren stå framför ingången till tältet reste de sig alla och bugade sig djupt, var och en. Herren sa till Mose, hugg ut två stentavlor, likadana som de förra. På dem ska skrivas samma ord som stod på de första tavlorna. De som du slog sönder. Imorgon bitti ska du vara beredd, då ska du gå upp på Sinai och vänta på mig där på bergets topp. Ingen ska följa dig dit upp och ingen ska visa sig på berget och varken får eller kor ska beta i närheten av det. Mose högg ut två stentavlor, likadana som de första. Tidigt nästa morgon gick han upp på Sinai-berget. så som Herren hade befallt och han tog med sig de båda stentavlorna. Då steg Herren ner i ett moln. Mose ställde sig nära honom och åkallade Herren. Och Herren gick förbi honom och ropade:" Herren Herren är en barmhärtig och nådig Gud, sen till vrede och rik på kärlek och trofasthet. Han håller fast vid sin kärlek mot tusenden. Han förlåter synd och skuld och brist, men lämnar inte den skyldige ostraffad utan låter straffet för fädernas skuld drabba barn och barnbarn intill tredje och fjärde led. Mose föll genast på knä, böjde sig till jorden och tillbad. Han sa, Om jag har din gunst, Herre, så gå mitt ibland oss, fastän detta är ett stivnackat folk, och förlåt vår skuld och vår synd och gör oss till din egendom." Herren sa, Jag sluter nu ett förbund med er. Inför hela ditt folk ska jag göra sådana under som inte har utförts i något land eller något folk. Hela det folk som du tillhör ska se hur överväldigande den gärning är som jag, Herren, utför med dig. Rätta dig efter det som jag befaller dig idag. Jag ska driva bort amorerna, kananéerna, hetiterna, perisseerna, heverna och jevuserna för dig. Akta dig för att sluta förbund med invånarna i landet som du kommer till, så att de inte fångar er i en fälla. Ni ska riva ner deras altaren, krossa deras stenstoder och hugga ner deras polar. Du ska inte tillbe någon främmande gud, ty Herrens namn är den svartsjuke, han är en svartsjuk gud. Du ska inte sluta förbund med invånarna i landet, ty då kommer du att äta av deras offer, när de ägnar sig åt sin liderliga avgudadyrkan och offrar åt sina gudar och inbjuder dig. Och om du låter dina söner gifta sig med deras döttrar och deras döttrar Mose samlade hela Israels menighet och sa. Detta är vad Herren har befalt er att göra. Sex dagar får arbete utföras men på den sjunde dagen är det sabbat. En sabbatsvila helgad åt Herren. Var och en som utför något arbete på den dagen ska dödas. Ni ska inte göra upp eld på sabbatsdagen var ni än bor. Moses sa till hela Israels menighet. Detta är vad Herren har befallt er. Samla in gåvor åt Herren. Var och en som känner sig manad ska bära fram dessa gåvor åt Herren. Guld, silver och koppar, violett, purpurrött och karmosinrött garn, fint lingarn och gethår, rödfärgade baggskinn, delfinskinn, akasieträ, olja till lampan, kryddor till smörjelseoljan och till den välluktande rökelsen, onyx och andra ädla stenar att sätta på efoden och på bröstväskan. Var och en av er som har konstskicklighetens gåva ska komma och tillverka allt det som Herren har befallt. Boningen med tält och överdrag, hakar och bräder, reglar, stolpar och socklar, Arken med dess bärstänger, locket och det skylande förhänget och bordet med bärstängerna och alla övriga tillbehör och skådebröden. Lampstället med dess tillbehör, lamporna och lampoljan, rökelsealtaret med dess bärstänger, smörjelseoljan, den välluktande rökelsen och draperiet för ingången till boningen. Brännofferaltaret med dess koppargaller, bärstängerna och alla andra tillbehör, karet med dess ställ, Omhängena till förgården, dess stolpar och socklar och draperiet för porten till förgården. Tältpluggarna och linorna till boningen och förgården. Ämbetsdräkterna till tjänsten i helgedomen. Prästen Arons heliga kläder och hans söners prästkläder. Hela... Besalel och Oholjav ska arbeta tillsammans med alla konstskickliga män som Herren gett insikt och förmåga så att de vet hur de ska utföra allt arbete som krävs för att uppföra helgedomen på det sätt som Herren har befallt. Mose kallade till sig Besalel och Oholjav och alla konstskickliga män som Herren gett den rätta insikten, alla som kände sig kallade att gripa sig an med arbetet. De tog hand om alla de gåvor som israeliten hade lämnat till Mose för att användas vid arbetet på helgedomen. Men när man fortsatte att bära fram frivilliga gåvor till honom morgon efter morgon kom alla hantverkarna som utförde olika slags arbeten till helgedomen var och en från sitt arbete och sa till Mose. Folket kommer med mer än vad som behövs för att utföra det arbete som Herren har befallt. Då lät Mose kungöra i lägret. Ingen, vare sig man eller kvinna, ska komma med fler gåvor till helgedomen. Så avhölls folket för att lämna något mer. Det som de redan hade gett räckte mer än väl till för att arbetet skulle kunna slutföras. De konstskickliga hantverkarna gjorde boningen av tio tältvåder som tillverkades av tvinnat fint lingarn och av violett, purpurrött och karmosinrött garn med keruber i konstvävnad. Varje våd gjordes 28 anar lång och 4 anar bred. Alla våderna var lika stora de fogade samman fem och fem. Man gjorde öglor av violettgarn i kanten av båden ytterst på det ena hopsatta stycket och på samma sätt i kanten av det yttersta båden på det andra hopsatta stycket. 50 gjorde arken av akacieträ, två och en halv an lång, en och en halv an bred och en och en halv an hög. Han belade den med rent guld både invändigt och utvändigt och omgav den med en guldkant han göt fyra ringar av guld och fäste dem vid de fyra fötterna på arken. Två ringar på ena sidan och två på den andra. Sedan gjorde han bärstänger av akacieträ och belade dem med guld och sköt in dem i ringarna på arkens sidor så att man kunde bära arken. Han gjorde ett lock av rent guld, två och en halv an långt och en och en halv an brett. Han gjorde också två keruber av hamrat guld, en vid varje ände av locket en kerub vid den ena ändan och en vid den andra. Han gjorde keruberna i ett stycke med locket. Keruberna höll vingarna lyftade och utbredda så att de skylde locket. De var vända mot varandra med ansiktena ner mot locket. Han gjorde vidare ett bord av akacieträ, två anar långt, en an brett och en och en halv an högt och belade det med rent guld och runt omkring det fäste han en guldkant. Han gjorde en handspridd list runt omkring det och en guldkant på listen. Han göt fyra ringar av guld och fäste dem i de fyra hörnen vid de fyra benen. In till listen sattes ringarna som hållare för bärstänger så att man kunde bära bordet. Han gjorde bärstängerna av akacieträ och belade dem med guld. Så kunde man bära bordet. Han gjorde kärlen som skulle stå på bordet. Han byggde Brännofferaltaret av akacieträ Fem anar långt och fem anar brett. Altaret var fyrkantigt och tre anar högt. I vart och ett av dess fyra hörn gjorde han ett horn som var i ett stycke med altaret. Han belade med koppar. Han gjorde alla tillbehör till altaret, kärlen, skovlarna, skålarna, gafflarna och fyrfaten. Alla dessa tillbehör gjorde han av koppar. Och han gjorde ett galler till altaret, ett nät av koppar och satte det ner till under altarlisten så att nätet nådde upp till halva höjden av altaret. Så göt han fyra ringar och satte dem i de fyra hörnen på koppargallret som hållare för bärstängerna. Och han gjorde bärstängerna av akacieträ och belade dem med koppar. Han sköt in dem i ringarna på båda sidorna av altaret så att man kunde bära det. Altaret var ihåligt. Han byggde det av bräder. Han gjorde bronskaret med tillhörande bronsställ av speglar som hade tillhört de kvinnor som gjorde tjänst vid ingången till uppenbarelsetältet. Han gjorde också förgården till boningen. På sydsidan åt söder gjordes omhängna till förgården av tvinnat fint lingarn, hundra anar långa, med tjugo stolpar och tjugo socklar av brons och med stolparnas krokar och band av silver. Likaså gjordes på norra långsidan 100 anar långa med 20 stolpar och 20 socklar av brons och med stolparnas krokar och band av silver. Förgårdens västra sida försågs med omhängen av 50 anars längd med 10 stolpar och tio socklar och med stolparnas krokar och band av silver. Framsidan, den östra sidan, var 50 anar lång. Där var omhängena 15 anar åt ena hållet med tre stolpar och tre socklar och åt andra hållet 15 alnar med tre stolpar och tre socklar. Alltså lika på båda sidor om porten till förgården. Alla omhängena runt förgården gjordes av tvinnat fint lingarn. Socklarna till stolparna gjordes av brons. Stolparnas krokar och band var av silver och stolphuvudena belades med silver. Av violett, purpurrött och karmosinrött garn gjorde man ämbetsdräkter för tjänsten i helgedomen. Arons heliga kläder gjorde man så som Herren hade befallt Mose. Efoden gjorde man av guld, av violett, purpurrött och karmosinrött garn och av tvinnat, fint lingarn. Man hamrade ut guldet till tunna plåtar och skar dessa i trådar så att de kunde vävas in med det violetta, purpurröda och karmosinröda garnet och det fina lingarnet till en konstvävnad. Till efoden gjorde man axelstycken som skulle fästas i dess båda kanter och hålla ihop den. Skärpet som skulle sitta på efoden gjordes på samma sätt och i ett stycke med den av guld, av violett, purpurrött och karmosinrött garn och tvinnat fint lingarn så som Herren hade befallt Mose. Och nyxstenarna infattades i flätverk av guld. Namnen på Israels söner var inristade på dem så som man graverar ett sigill. Man satte dem på efodens axelstycken som en påminnelse om Israels söner så som Herren hade befallt Mose. Bröstväskan gjorde man, liksom med fåden, i konstvävnad av guld, violett, purpurrött och karmosinrött garn och tvinnat fint lingarn. Den gjordes fyrkantig och dubbelvikt, en halv an lång och en halv an bred, och man besatte den med fyra rader stenar. I första raden en karneol, en topas och en smaragd. I andra raden en rubin, en safir och en kalcedon. I tredje raden en hyacint, en agat och en ametist. I fjärde raden en krysolit, en onyx och en jaspis. De infattades i flätverk av guld. Stenarna var tolv och svarade mot namnen på Israels söner. En för varje namn. På varje sten var namnet på en av de tolv stammarna ingraverat, som på ett sigill. Till bröstväskan gjorde man kedjor av rent guld Tvinnare som snören. Man gjorde också två flätverk av guld och två ringar av guld och satte dem i två av hörnen på bröstväskan. Och man fäste de båda guldsnoddarna vid de två ringarna i hörnen av bröstväskan och de två andra ändarna på snoddarna fästes vid de båda flätverken och sattes fast vid defodens axelstycken på framsidan. Man gjorde två andra guldringar och satte dem i de båda andra hörnen på bröstväskan, på insidan mot ifåden. Slut... Herren talade till Mose. Den första dagen i den första månaden ska du resa våningen, uppenbarelsetältet. Där ska du ställa arken med förbundstecknet och du ska avskärma den med förhänget. Du ska sätta in bordet och duka det. Bär sedan in lampstället och sätt upp lamporna på det. Du ska ställa det gyllene rökelsealtaret framför arken med förbundstecknet och hänga upp draperiet för ingången till boningen. Ställ brännofferaltaret framför ingången till boningen, till uppenbarelsetältet, och sätt karet mellan uppenbarelsetältet och altaret och häll vatten i det. Du ska sätta upp förgårdens omhängen runt omkring och hänga upp draperiet för porten till förgården. Ta sedan smörelseoljan och smör i boningen och allt som finns i den. Helga den och alla dess tillbehör så att den blir helig. Du ska smörja brännofferaltaret och alla dess tillbehör och helga altaret så att det blir högheligt. Smörj karet och dess ställ och helga det. Sedan ska du föra fram Aaron och hans söner till tältets ingång och tvätta dem med vatten. Klä Aaron i de heliga kläderna Smörj honom och vig honom till präst åt mig. För sedan fram hans söner och sätt på dem tunikor. Du ska smörja dem som du smorde deras far så att de kan vara mina präster. Att de har blivit smorda skall för alltid ge dem rätten till prästämbetet genom alla släktled. Mose gjorde i allt så som Herren hade befallt honom. På den första dagen av det andra årets första månad blev boningen rest. Moses satte upp boningen, la socklarna på plats, reste bräderna, sköt in reglarna och satte upp stolparna. Han bredde ut tältet över boningen och lade tältöverdraget ovanpå, såsom her